Den vansinniga. Ja. Härliga, som handlar om spritens innersta väsen. Okej. Okay. Shoot. Ja, den är lite vansinnig. Vi får nog hålla i oss. Vi håller i oss i stugan nu. Jag håller bort micken lite, eller telefonen lite grann. Ja, det gör du. Alla tallar, alla tallar, alla stora, alla små. Alla tallar, alla tallar, ska vi koka rännvin på. Alla tallar, alla tallar, från roten till där stopp. Alla tallar, alla tallar, ska vi ta och rycka upp. Skål! Skål! God jul! God jul, Jens. Tack snälla. Tack.